Hallå, hallå! Det är så här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Online Minecraft på Lekani. All right! Oh, fuck! Här är jag just nu. Ni ser att det är de här små öarna här. Det var berg förut, men jag har huggit bort dem. Och jag har en liten tanke om vad jag ska göra här. Så jag tänkte berätta lite om det, va? Det är nämligen så här att vi börjar prata lite på sån här map art. Alltså ni vet, man kan liksom så här bygga en stor karta med så här färgade block och sen använda den som en typ av skylt eller tavla eller vad man nu vill göra, va? 90GQ har varit väldigt stora på detta och gjort väldigt många tavlor. Jag tror de har hela alfabetet i typ två olika fonts eller något sånt där. Så jag har bara byggt upp en så här 128x128 block yta. Och ni ser på kartan här nere, om vi gör så här, hur jag följer precis kanterna här. Så jag tänker att jag ska fylla ut hela detta området med sten. Och sen erbjuda typ så här. Jag hoppas att man kan färga saker med concrete powder. För concrete powder kan vara alla färger. Och de är väldigt lätta att ta bort. För det är insta mining med spade. Och då är det också ingen risk att man hugger stenen under till. Så att man lägger ut liksom sin tavla med concrete powder. Som erbjuds här då. Och så tar man ett kort basically. Man gör en karta, fryser den. Och sen kan man städa undan så är det redo för nästa person här. Och jag hoppas att jag kan typ göra det som en liten affärsidé här, va, att jag erbjuder utrymmet och nu ska vi se, jag tror jag är ett block för långt in där i den här kartan. Så jag erbjuder utrymmet och färgerna liksom som en typ av tjänst. Nästa steg här är ju egentligen bara att liksom fylla ut hela detta området. 128 gånger 128 blocks är ju samma sak som 256 stacks. Så det är ganska många stenar att sätta ut. En dubbelkista är ju 54 stacks. Så det är ungefär 5 dubbelkistor med sten. Okej, så det här var ju ganska roligt. Vänta, 7. Okej, vi har 2 stenar över. Vet ni vad det är? Det är alla, jag har bara använt stenarna jag hade i de här kistorna som jag använde för att grava ut de här bergen som var här förut. Och nu har vi inte en enda sten kvar i de här kistorna. Vi lyckades prata ut hela den här precis med 2 stenars marginal från de från berg som var här. Vad fan? Det är ju, vi har gått plus minus noll. Ja, ah, okej, 4 då, för vi har 2 stycken där också. Men va? Hur fan? Hur går det till? Här ska vi ju också då se till att allt det här böset läggs utanför området. En annan intressant grej är att sten och cobble har samma färg på kartan. Och det kan man ju faktiskt använda till sin fördel, va? För det skulle betyda att jag skulle kunna typ markera mitten och sånt här. Så att om folk, alltså typ, om jag tar lite cobble här. Man skulle kunna göra en typ viewfinder liksom. Är ni med? Så om vi tar bort den. Nu ser ni att jag bygger ett hål här. Ni ser på kartan att det blir ett diagonalt blått hål där. Men om jag nu fyller ut den här med cobblestone.
så försvinner sträcket helt. Den blir inte mörkgrå, den blir inte någonting. Men vi ser väldigt tydligt hur den här går. Så man gör 2 stycken diagonala sträck, så kommer de mötas precis i mitten. Och sen kan man göra typ, om man kollar här uppifrån nu liksom. Där skulle du kunna stå bottom och topp, så att man inte bygger hela grejen upp och ner innan man tar fram sin karta. Det skulle kunna vara en pil upp här och bara topp, så att man ser liksom hur man lägger ut kartan. Och om folk då bygger och inte fyller ut hela kartan, utan bara lägger liksom ett ovanlager och behåller den gråa bakgrunden, så kommer det fortfarande inte synas att det står topp och sånt. Så det är ganska coolt tycker jag. Så där. Då ska vi också ta ett par guld härifrån och göra till såna här, för vi börjar få slut på dem också. Men den tar vi in och lägger där. Den tar vi bort och lägger där. Det där. Och så ska vi ha sängen också. Kom här på. Där till exempel. Och så den där. Så! Nu har vi en helt grå karta. En 128x128 block. Tom canvas. Oj, nu landade jag lite snett här. Hoppar lite snett också. Ah, kan jag få komma upp och kolla på den här eller? Boom! Coolt! Då är det bara att måla kartor nu då. Jag ska såklart fixa mer också. Det är inte bara canvasen kvar. Jag skulle också vilja typ bygga en ram. Och sen är det såklart fixa alla färger kvar. Men det tar vi imorgon. Okej, okay, så nu så är den här ganska preppad. Ni såg också att jag la in en ram, men nu ser man liksom så här topp och så runt hela, och så kan man också utgöra vart mitten är, va? Så själva plattformen är väl egentligen klar nu, tänker jag. Jag vill bygga en hubb här borta i botten, va, där man har typ portal och lite grejer, alltså typ kartografibordet. Färgerna ska ligga där borta också. För detta är ingen bra hubb liksom. Så vi ska se om vi kan dra oss bort dit och fixa det. Den här kommer nog behöva vara större sen. Sen vill jag ju typ ha något torn här. Eller på något sätt så att man kan åka upp och kolla ovanifrån liksom hur det ser ut. Men sånt får komma härdan efter, tänker jag. Vad jag borde göra nu är att samla massa concrete powder. Så vi lägger de här grejerna här så länge. Och vi ska också länka portalen, kan jag på. Det kan vi göra direkt. Fuck. Där är Sivan. Hallå. Hallå, alla. Ja, nu bygger jag den på 71 ändå. Jag skulle bygga den på 73, hade jag tänkt mig. Så jag... Helvete. Det är så här då. Så då. Nu är de brankläck. Och jävlar, här var det monster. Ah! Inte på talar igen. Och sen vill vi då ha en väg tillbaka till Fabulania så småningom, va? Jag antar att vi kör den dit. Vänta, jag ska se hur det ser ut på Fabulanias netherhub. För den här får ju bli från ovanvåningen. Nedervåningen är typ fylld med grejer. Och den kommer definitivt krocka in i massa saker om den kör från nedervåningen. Men från ovanvåningen. Om vi bara kan ta oss in.
Så här ser för övrigt Fabulanas nya Netherhub ut. Det här har inte ni sett kanske. Men Andreas, lille Andrew, eller numera Obtish. Nej. Optimist. byggde det här golvet och det där rutnätet. Och sen byggde jag kupolen här ovanför. För jag insåg att det är så otroligt många gånger att det är liksom helt... Det fanns ingen plats över. Så därför har vi nu gjort en våning till. Där det ska kunna finnas några fler. Så här har vi lagt in några som tidigare gick. Till andra ställen liksom. Så skog långt bort åt helvete gick tidigare där nere. Och även isberg. Och den här. Här är det ingen skylt. Men den här går till odöpta fortet hur som helst. Men då ska vi typ fundera på om vi ska ha en... Kanske inte här, för här är det... Det var en zombie som hoppade upp. Va? Jag tror det var Simon. Okej, okay, så nu, om man går in i den här portalen, så jag fixar... Aj, fan, skjut mig inte. Ah! Nu har vi fixat den här jäveln. Så det ser ut som att isen ligger på marken här, men det är solsand här bredvid för att man ska kunna springa supersnabbt om man har soul speed, va? Så om man sätter båten här, så båten nuddar inte solsanden, så det är som att man kör bara på is här. Så det är smidigt. Och ja, den här går till Fabulania nu, så den har jag suttit och byggt nu i ett par timmar. Och har även ett fönster ut här som man kan kolla ut. Och så landar man här. Precis ovanför vägen till Alfheim. Som går upp här då. Nästa grej är egentligen att samla sand. För gravel har jag som fan. Jag råkar ju ha en bartering farm här. Och en guldfarm på ett annat ställe. Så gravel... har vi så det räcker liksom. Och det är inte all gravel heller. Så ja. Däremot. Sand har vi ingenting av just nu. Jag tror inte vi behöver riktigt så här mycket sand. Eller alltså typ. Vi vill ha åtminstone en shulker box av varje färg. Och sen vill vi ha typ lite mer. Av. Vit och svart kanske. Så. Ja, det blir en del sand. Vi ska också tänka då på att man får dubbelt så mycket concrete powder som vi har sand nu. Eftersom man blandar ut det med gravel. Men ja. Och så ska vi hit. Oj. Funkar inte det? Måste man vara här? Jaha, man måste vara här. Så. Jag tänkte, den ska ju vara automatisk. Vad fan? Det här är gött för epileptiker. Ja. Då var vi framme. Och jag tror vi ska ta och flytta den här beaconen. För den börjar bli... lite väl långt ifrån sand. All right. Så jag har varit och samlat en del... färger. Ni ser, här har vi all gravel. Ni såg också på timelapsen att jag samlat in sand. Så vi har lika mycket sand och gravel. Och här har vi då färger. Och jag ska se lite vad vi har kvar. Så. Och så har vi dem och dem.
Så då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 färger. Hur många finns det egentligen? Vi kan ju få brun här i alla fall, så mycket vet jag. Inte helt färdigodlat, men nästan. Och liksom 4 stacks die av varje borde räcka till ganska mycket. Det blir 32 färger liksom. Så vi har en för lite brown, för det där räckte ju inte till en stack. Light blue har vi. Purple har vi inte, men det får vi av blue och red. Så det är ganska lätt att fixa till. Där fick vi 2 stacks och så tar vi 2 till. Så har vi 4 stacks purple. Hur många färger har vi här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okej. Okay. Fast det är vitt också då. Så de vi inte har är egentligen bara den här, va? Och här har vi tillräckligt, så det var ju bra. Och sen då är det ju frågan om hur mycket white, light grey. Okej, så 8 vita kör vi på. Det är alltså så många. Och sen ska vi då ha 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 kanske. Så kör vi 4 mörkgrå. Och detta blir ju lite bakvänt då, för nu har vi light grey här. Men jag tror att det är bara mörkgrå egentligen vi ska ha, va? Så om vi tar de, mörkgrå kan också vara en sån här som vi vill ha lite mer av. Jag tror egentligen inte det. Det är ju för fan samma färg som stenen på ytan liksom. Så det kommer ju vara grått ändå liksom. Där man inte lägger några färger. Men nu ska vi se. Vi hade light. Ja, vi hade grey också. Men vad fan. Jävlar vad fort det går att odla här. Okej. Okay. Så då ska vi bara crafta allt det här. Jag vet inte riktigt vad proportionerna gravel, sand, dye är just nu. Men det är mycket av allt i alla fall. Så vi kan. Vi behöver liksom typ ett utrymme att crafta detta på. Kan jag bara sätta ut lite kistor. Om vi tar 4 stycken sand och 4 gravel och sätter ut dem. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Så kan vi väl börja med någonting här. Men vi tar en ljusgrå liksom. Och då, hur många blir det här? Detta är för lite, va? Ja, men det där är bra. Här har vi då en redan ljusgrå shulkerbox också, så det är perfekt. Det är bara, har jag räknat typ fel här? Behöver jag, nej, jag har inte räknat fel. Så vi kommer få lite över av varje färg om vi fyller en hel sån här. Men det är fine. Det är tydligen en gravel kvar här. Så, nu är den helt klart. Kanske bara så där. Eller? Så den är done. Den är done and dusted. Vi lägger in den här. Och så kör vi blå. Vänta, va? Är det 2? Så. Just nu har vi hela köret här. Det där är pretty impressive.
Det är tillräckligt för att täcka hela ytan om man använder alla färger. Men det är inte tillräckligt för att täcka ytan med bara en färg. Så det går inte att göra helt perfekt pixel art med detta. Vi borde egentligen ha typ två av varje och fyra av varje populär färg. Eller egentligen liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är där är vad som krävs av en färg för att kunna täcka hela med en färg. om detta var Shulker Boxes då. Så just nu kan vi liksom absolut inte täcka med någon färg. Inte i närheten med vitt som är det vi har mest av. Vilket är lite synd. Vi har mer av det här. Inte mycket mer. Det är de grejerna liksom. Så det är inte tillräckligt för att kunna bygga så att man kan täcka hela. Men jag tror också att väldigt få kommer vilja täcka hela. För det kräver så enormt mycket arbete. Och nu har jag även samlat ihop all sand och så här. Jag valde faktiskt att göra en till låda av varje. Och maxat med typ vitt och svart. Så ja, jävlar mycket folk det är här. På tal om mycket folk. Vi är 11 stycken online på Lekani just nu. Jag kan inte påminna mig om att det någonsin har hänt tidigare. Det är ganska intressant att se att servern typ inte laggar pung just nu. Men 11 stycken online. Jag tror inte det har varit 11 online någonsin. På Lekanis historia liksom. Så det är väldigt kul att se liksom att... Hej, Lady Deathly! Fan! Men vi slog i alla fall rekordet. väldigt kul att det är folk som spelar nu liksom. Det har varit många år som det har varit liksom en eller två inne som max liksom. Nu är vi liksom många som spelar hela tiden egentligen. Det är liksom sällan man är inne själv på servern över tiden. Och det är kul liksom. Dels att liksom. Jag har vänner att spela med nu liksom. Men också. Det känns som att. Eftersom jag driver det här. Så blir det lite som att jag erbjuder en plattform. För alla att. Träffas på. Och det är väldigt kul. Liksom att kunna vara en online mötesplats. För ett community liksom. Så, ja. vad fan är det här? Här saknas det glas. Ja. Jag kom också på att ett till framtida projekt skulle ju vara såklart att bygga en helt svart och en helt vit yta att lägga blocken på. Så att man kan välja vilken bakgrundsfärg man ska ha. Hade inte det varit ballt liksom. Problemet är bara att om jag ska ha vita block och svarta block. Det är typ concrete som man får ha då. Och då blir det väldigt dyrt. Det är liksom typ 12 shulker boxes. För varje plattform. Så det är lite mycket liksom. Men det kanske är det för det här avsnittet eller? Vi har byggt den här plattformen. Vi har spelat in ganska mycket. Så jag tror att jag behöver klippa en del för att. för att det här avsnittet inte ska bli för långt. Om vi inte gör det till två avsnitt förstås. Kul att vi är så många online. Och kul att ha en MapArt-plattform. Och utan att dra ut på det för länge. Så säger jag. Oj, nu laggade pung här. Men då säger jag. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag göra. Hej då!